Ja, då är vi samlade här. Då ska jag bara hälsa mycket välkomna hit till Åkesholm. Och sen har det gått på ringknuster på motorbanan. Han har en sopekvast där framme och gick och sopa på motorbanan. Och sen så blev den ställd i en lada när jag var knuster. Och sen kom hembygdsföreningen i Stenestad, så sa de att om jag kunde skjutsa upp dem till Stenestad, för de skulle renovera den. Och då skjutsade jag upp dem till Stenestad och så har de stått där på hembygdsgården en del år. Sen ringde de till mig och undrade, kan du inte hämta traktorn för den står bara i vägen, sa de. Så de har renoverat den. Det ser vi ju. Ja, ja, ja. Så enkelt är det inte. Vad var det för oss på det? 33. Där har jag hästa grejer där ute i den. Ja, tröska till Långhamn. För det är ju en cylinder som är så här bred. Och lägger man i det på tvären. Och det ska läggas i på ett speciellt sätt för att det ska funka. Man ska ta och tussa som inte är man så här små. Och så är det, ska man hålla dem så här ovanför cylindern. Och axeln är ju tyngre än roten. Det är helt logiskt. Så vi ser att axeln sitter på den sidan. Och ska man göra så här va, och så släpper man ner dem på det viset. Så rättar de sig själv i cylindern och går ut. Så knäcker man inte halvet. Skulle det vara som man gör fel, så man släpper axeln före, då vänder den så och så knäcker det alltihopa. Så det är kass. Så det är speciellt att kunna göra det. Och så ska vi köra med den som står där borta, den gamla med trähjul. Där har vi, vet du vad, animationisten han är som... Där är han ju! Ja, där är han ju! Han kör med den där borta. Ja. Och det är en ny tröska som har kommit från hit i höst. Va? Ja, det var det. Den har kommit hit nu i vinter, den tröskan där. Så ska vi också köra med någon motor. Och den har kommit egentligen från uppe vid Bolmen. Från första början, på Bolmsö, är det någon som sitter där uppe? Där har det varit sedan den var ny. Och han så skulle den skrotas. Och så han som räddade den, han bor i Ekeby. Ja, han bor i Ekeby. Så tog det ner den här till han hade en kompis, en son. En annan som tog hand om den då. Och nu i vinter som gick så skulle den väcka igen, för då stod den i vägen där. Och då kom han hit om inte jag ville ta hand om den. Ja, tänkte jag först, men den är så jättegrann. Jag ska ta ut och tvätta den senare när det blir sol och sånt. Så kommer den se som ny. Men den har nästan inte gått någonting. Och du hade plats? Ja, det får man ha när man är ute sådana. Det måste man ha när det kommer sådana. Då får man stänga ut någonting annat. Det som står här är en kombination av, det är bara en skakare och så en stiftarströska. Så det är en utveckling från vanlig stiftverket med skakare. Och den har drevs med vandring en gång till. De har varit här uppe på åsen. Kommer ja, den är kvar. Just precis. Här innanför här är ett kök från 30-talet, som det såg ut. Det köket har varit på gården här borta som heter Kolaryd. Det har varit där borta en gång i tiden. När de flyttade dit, min fast och farbror,
så skulle det ha nytt kök, så är det när man och så satt, och sen så blev köket bara satt på vinden. Så jag köpte det en gång sen för många år sedan, så var det här på vinden. Så då har jag flyttat in och satt upp det här. Det var roligt. Det är inget avlopp, det är bara en spann och lite sånt. Jag hörde för det blev svets här sen. Ja, ja, de har ju stora. De har ju stora på spann. Jag tänkte i alla fall om det är sant det här just. Ja, det här är det egen himmel. Det är samma utfall. Jag har ju samma princip. Att samma det var ju rullar. Jag har aldrig sett han köra ett helt stycke med hästarna sig. Thank you.
Jag ber att få tacka Karl-Erik för detta här trevliga stället som du har ordnat med här. Det är ju helt sanslöst. Och jag hoppas det är någon som kan ta hand om det i framtiden. Verkligen mycket fint och trevligt. Så jag vill tacka här från traktorvännerna. Så du kan sätta vad du vill. Tack ska du ha. Och sen får du här en almanacka och lite annat med som vi bara kan skicka ut. Kan hänga på väggen och så ser du vad vi hittar på. Ja, just precis. Och sen Kristina, hon har tagit fram såna här nyckelringar. Oh, ja. Varsågod. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, mycket, mycket tack. Det var överväldigande att jag tänkte att jag tog betalt för kaffet och det här har ju varit nöjd med, absolut. Men vi brukar ha en enkel kopp kaffe som vi brukar ha. Så att, men ni får gärna titta runt med er och titta här. Här är, kanske, ni hittar kanske någon pryl med er som ni inte har hittat innan. Så att, speciellt kan ni titta på affären här. Det är ju som en affär ser ut. Man kunde handla allting i affären ju. Det var ju porslin och ja, livsmedel och grepar och ja, och lite tyger och allt möjligt sånt och fotogen och ja, de hade ju allt precis, de här affärerna. Och här har legat ganska mycket sådana här affärer här i bygden, om man bara tänker sig 50 år tillbaka. Här var i Knustorp, här var Rebbing i Mosse, här var i Åkars Mölla, här var i Konga. Här var ett par i Ask. Här var många sådana här affärer. Och nu är det. Och här var ju Rävetofta. Och nu är jag inte någon. Så det är, vi har försökt att bygga upp det liksom lite grann som, ja, som det såg ut på den tiden.
Det är som någonting som kan titta på där, det är den hörnan där, där vi kallar för svenska uppfinningar. Svenskarna har ju varit väldigt duktiga på att finna upp grejer och saker och ting. Och det var en utställning vi var och tittade på som vi har kopierat, så man gör ju. Och där är mycket sådana grejer. Titta på den hörnan där. Det är en intressant hörna på vad svenskarna har hittat på. Titta gärna runt. Tack för att ni kom, och för att ni kom hit. Tack ska ni ha. Tack så mycket.